Tjena och välkommen till en ny stream. Tack för att ni är här och tittar. Glöm inte att subba om ni är nya och gilla. Tryck på gilla-knappen om ni gillar det. Mitt gameplay och så vidare. Tack så mycket, hej! Jo, det är en jäkla fight där framme. Northeast. Riktig big fight där. Han lanspade iväg. Gjorde han det? Ja, gjorde han. Så vilken? Du såg inte vilken. En är här med, i Salty. Ja, ja. Det kan vara han som lanspade. 8, 40. Och stil. Vad gjorde han till det ena fönstret? Han kunde köpa gaming. Nej, det känns som mobilspelare. Utan tvek. Det är det man alltid säger nu. Oj. Jaha. Han sitter högt upp och sniper oss. En där nere också. Japp. En längst ner. Det är nog han som sniper oss. Båda där. Oj. De har ju typ byggt in sig. Ja, de springer fan alltså. Träffar en. Var? Med mig här. Ja, där nere var någon. Jag kommer ju inte ut någonstans. Alltså. Nej, men du får klara dig själv. Mm. Det gör du ju visserligen, det vet jag. Nu kommer de andra också. Känner Mattias. Nej, det kommer någon med boost. Nej. De är döda. Han är träffad. Han är taggad 50. Ska göra som alla andra. Finish han det första man gör. Det enda jag tänkte på. Här ligger Scar till dig sen. Nej, material. Carry me. Ja, de är close. Ja, en är knockad. Väldigt fint. Herregud alltså. Kan jag få någon kill? Vad är det här? Det är en vid mig. Jag tror han har suttit här och gömt sig hela tiden. Jag ser han. Jag tror han har suttit här hela tiden alltså. Tjena Tobias. Jag har absolut en kill. Nu kommer stormen. Det är folk 285. No scope. No scope. Jag tror det, Filip. Jag ska försöka i alla fall. No scope. I och för sig, de är ju utanför. Man enkan. Välkommen till kanalen, mannen. Trevligt av det här. Det är två lag här borta. Saken är att de är utanför en bra bit. Han är väldigt taggad alltså. Han finns inte. Någon Lars Pada? De här är taggade. Stream snipers.
Han blir knockad. Nej. Han är så låg. Nej. Jag måste ha medkittet på tidigare, bara ta det. Cirkeln kommer. Shit, jag måste springa då. Eller jag har jag vågat. Ja, jag måste dra med det. Jag tror de var, han var en nära också. Jag droppade ett medkit, jag springer runt på andra sidan. Du drar på det alltså? Och de siktar mig. Ja, de gör ju det. Jag ser mig ganska mycket. Nej, så kan jag inte bygga. Chilla nu, vi måste hilla. Vet man att du är där eller? Knockar det. Jag vet inte vad hans kompis är alltså. Han bygger. Skadoosh! Kör det mig bra.